Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Inet. Mitt namn är Annika och idag har jag lite speciella produkter med mig från Targus. Och som ni ser har jag allt från tangentbord till datormus till iPad-skal till en väska. Men det är faktiskt så att alla de här har någonting gemensamt. Så vad är det de har gemensamt? Jo, alla dessa är behandlade med vad Targus kallar för deras Defense Guard. Och Defense Guard är en antimikrobiell behandling som är liksom i de här produkterna. Och detta ska hjälpa att liksom förhindra att bakterier och virus får fäste på ytan. Och det som är lite speciellt med den här behandlingen är att det är tillsatt i själva fibrerna av materialet de här är gjorda av. Så att det liksom inte är någonting som ligger på, utan det är i själva produkten. Och det gör också så att den här behandlingen, det här skyddet som de här får, kommer vara för alltid och det är ingenting som liksom åker av efter ett tag. Och är ni lite nyfikna vad det är för aktiva ingredienser som Targus använder i den här behandlingen så har vi en liten lista här. Och det är välkänt att alla de här ingredienserna har antimikrobiella egenskaper. Och då är det så här, varför ska man ha sån här antimikrobiell behandling? Så den första anledningen till varför man skulle ha en sån här behandling på sina teknikprylar, det är ju egentligen att hålla sina produkter rena och fräscha och inte ha massa skadliga och äckliga bakterier på dem. För vi vet ju hur äckliga våra teknikprodukter kan bli och vi vet att det kan lätt bli bakteriebildningar. Om ni inte visste det så snälla gör rent era produkter. De här måste man ju såklart fortfarande göra rent, men de har den här behandlingen som i alla fall förhindrar att det blir någon bakteriebildning eller att liksom då virus får fäste på dem. Sen den andra anledningen, då kan man tänka mer att vi lever nu typ i ett samhälle som har en helt annan syn på virus och bakterier än vad vi hade för två år sedan. Så då känns lite såna här produkter lite som en självklarhet att de kommer in mer i marknaden och vi vill ju skydda oss själva och hålla oss själva rena från bakterier och då kan det också vara skönt att veta i alla fall att tekniken och vissa produkter man använder är ju rena från sånt. Så det produkter jag har med mig här idag, jag vet inte om ni ser alla just nu, men det är en ryggsäck. Vi har två stycken tangentbord, ett som är liksom lite mer standard och ett som är väldigt litet vikbart som man kan ta med sig. Sen har vi tre stycken olika datormus. Vi har ett iPad-skal och vi har ett laptopställ. Så med andra ord har vi en hel del att gå igenom. Jag kommer bara köra en väldigt kort genomgång på alla de här produkterna. Men det som är då speciellt är att alla de här produkterna är behandlade med Targus Defense Guard för att skydda dig mot bakterier. Men jag tänker att jag kommer bara köra igenom alla lite en och en och berätta lite om dem och också hur Defense Guard kan hjälpa att ha på en sån här grej. Så de första produkterna jag kommer gå in på idag, det är tangentborden, för det är de som är enligt mig de mest intressanta här. Vi har två tangentbord, ett som ser lite mer standard ut och ett som är väldigt speciellt, ett litet ergonomiskt och vikbart tangentbord. Det är väldigt litet och det verkligen får plats bara i fickan om man skulle vilja ta med den väldigt enkelt. Den laddar upp med en kabel och sen har den en imponerande batteritid på 36 timmar. Och sen kopplar man upp den via Bluetooth och det går att koppla upp till tre enheter samtidigt. Och den här formen på den, det är inte bara för att det ska se lite roligt ut, den är ju också då ergonomisk. Och den här formen då är för att man inte ska ha sina handleder helt rakt och sitta och anstränga dem, utan ha dem mer inåt i en lite mer naturlig position. Och det är därför den blir lite mer ergonomisk. Sen ser vi att knapparna är väldigt platta på den också, det är ett lågprofil tangentbord. Så att man inte behöver liksom böja fingrarna i någon obekväm position, utan man håller handlederna naturligt och man håller fingrarna ganska rakt. Men om vi kollar närmare på nästa tangentbord så ser vi att den har ett lite mer klassiskt utseende. Men även denna är otroligt slimmad och går lätt att få ner i väskan om man ska någonstans. Denna är dock batteridriven men den kopplas också upp via Bluetooth. Och även den går att koppla upp till tre enheter samtidigt. Och kollar vi lite närmare på datormössen så har jag faktiskt tre stycken datormöss med mig här idag. Och eftersom jag börjar med ergonomiska sist så börjar jag med den ergonomiska nu igen. Så här ser vi att Targus har sin alldeles egna ergonomiska datormus. Och den är perfekt för dig som kanske upplever att du får lite ont i händerna när du sitter på kontoret väldigt länge. Såna här ergonomiska möss är ju väldigt bra för att få en väldigt naturlig passform på handen. Sen har den här också sju stycken knappar, vilket är väldigt praktiskt att ha när man sitter och jobbar, speciellt om man sitter och redigerar mycket eller bara sitter i vissa office-program och sånt. Sen är den också utrustad med en optisk laser som gör att man kommer kunna ha den på många olika ytor och man behöver nödvändigtvis inte en musmatta med den.
Så den här är ju också trådlös och batteridriven och man kopplar upp den via Bluetooth. Men den kommer också med en 2,4 GHz anslutning och ifall man skulle vilja ha lite mer pålitlig uppkoppling och minska risken till någon form av lagg eller att den kopplar bort. Sen om vi kollar på de andra datormössen så har vi två stycken, en lite simplare variant och en som är utrustad med lite mer. Båda de här mössen är trådlösa och kommer båda med en 2,4 GHz anslutning och möjligheten till att koppla upp via Bluetooth. Om vi kollar på den mest simpla först så ser vi att det är en väldigt platt datormus. Den är också väldigt liten, får liksom plats i fickan utan problem. Och kollar vi lite närmare på den andra så ser vi att den här är betydligt mer upphöjd och har ett mycket rundare grepp än den andra. Men likheterna som den här har då igen det är att de är trådlösa, Bluetooth och gigahertz-dongen kommer den med. Och de går också att koppla upp till 3 enheter samtidigt. Sen har jag lite andra diverse produkter med mig här idag som har Defense Guard-domme. Till exempel har vi det här riktigt maffiga iPad-skalet som ska liksom skydda din iPad till max. Den heter SafePort Max och det är av en ganska rimlig anledning. Vi ser att den har extra skydd i kanterna för liksom stötdämpande effekt. Den är riktigt liksom välbyggd utan att liksom väga så himla mycket. Den har även ett inbyggt ställ där bak och en pennhållare ifall man har typ en Apple Pen eller liknande. Och den har även vattenresistens på IP54 så den kommer också vara lite vattenresistent. Och detta är för iPads som är storlek 10,2 tums bara så ni vet. Och sen har vi också ett laptopställ och ni laptopanvändare ni vet säkert hur bra det är att ha ett laptopställ eftersom det gör hela laptopupplevelsen lite mer ergonomisk. Det händer lätt att man liksom hamnar i en ganska rund, dålig position när man använder sin laptop och då kan det vara bra att ha någonting som liksom lyfter upp den lite och ger lite bättre ergonomisk hållning. Men min favorit idag det är faktiskt den här ryggsäcken. Det här är en laptop/rese/weekend-väska där du får plats med väldigt, väldigt många grejer och du har också väldigt många smarta lagrings- och organisationsmöjligheter. Vi ser att den har 2 stycken necessärer på framsidan som går att ta av. Och detta är väldigt bra om man har många typ små tillbehör och sånt. Vi vet typ ni som håller på med kameror och fotografi, man har ganska många små tillbehör med sig. Sen har den stötdämpande i botten för laptop så att man ska kunna liksom sätta ner den utan att man parar allting. Och den här passar laptops upp till 17 tum. Men jag tycker själva utseendet på den här är riktigt snygg. Den är väldigt stilren, det är svart och sen med en liten grå logga. Och själva materialet är väldigt sleek, den är väldigt lätt till själva vikten. Vilket alltid uppskattas med såna här väskor för att man ska ändå ha massa tunga grejer i. Då kan man lika gärna ha en lätt väska. Och bara lite små detaljer som bara gör att den verkligen känns god att ha. Lite extra handtag och sånt, en på sidan och en på toppen av väskan. Så sådana här små detaljer som man inte lägger mycket vikt på men som gör ändå mycket i längden. Så det var egentligen alla produkter jag hade från Targus idag som har Defense Guard. De har även några produkter till som jag inte har med mig här idag men jag kommer länka alla produkter i beskrivningen. Så är du någon som verkligen gillar att hålla rent, du kanske vill skydda dig själv från bakterier och virus och du tänker mycket på hur nasty din teknik kan vara, då kan sådana här produkter vara väldigt praktiska att ha. Men nu kommer jag faktiskt be er att gilla den här videon och ni får jättegärna prenumerera på kanalen. Men nu ses vi i nästa video. Hej då!